för fanzinet Gylf. Kommer sitt första nummer 1990 och sitt fjärde och senaste 2015 i form av en vinylsingel på Lystring som Fredrik driver. Och vi vill gärna hylla Serieteket på 25-årsdagen med en Manowar-cover på internationella mansdagen till på köpet. Det är inte Goran Kajfes, men jag tror att Kristina hade uppskattat det här i alla fall. Så på med kattskinshandskarna, för nu blir det Black Arrows. Låt varje ton vi nu spelar var en svart pil av död skickad rätt i hjärtat på alla dem som motarbetar Serieteket. Tack så mycket.